Ett sista ord. Råvaror. Satsa på råvaror. Det blir aldrig omodernt med en egen oljekälla. Skål för brudparet! Skål! Raffinaderier, jag säger bara det. Raffinaderier, den som har bäst produkt tjänar mest. Hemligheten är forskning. All framtid ligger i teknisk utveckling. Du, nyckelordet är värme. Lite mera värme i stugan kan aldrig vara fel i ett land som vårt. Ett enda råd. Service. Kundvård ligger i tiden. Skaffa en egen bensinstation. Himla många släktingar du har. Jag har aldrig fått så många goda råd. Du, jag har fått ett nytt jobb förresten. Jaha, Prem. Nej, Prem heter det. Prem. Ja, det är ett helt nytt oljebolag. Ja. Störst i Sverige faktiskt. Ja. Jo, jo.